Hur många procent ökade KPI från 1990 till 2010? Och då får vi ta då det nya värdet. Genom gamla. Och då tittar vi på det nya värdet. Det är 303,5. Och gamla värdet, det var 207,6. 303,5 delat med 207,6. Och det där blir då ungefär 1,462. Så gör om det där till procenttal, 146,2%. Har jag då, och så drar jag bort 100%. Så får jag 46,2%. Så svar. Det motsvarar 46,2%.